Tjena och välkomna till en ny video här på min kanal. Idag tänkte jag faktiskt prata om KO 2019. Jag tar ju så granlingen. Vad jag på. Okej, här har vi ska rösta granlingen 2019 till 18 till 16 Fiskeboda. Okej. Så första bilden är här då på oss deltagare och det är Linda, Veda, Vincent, Vivica, Amanda, Anton och Aya. Ja, och sen har vi en bild här på Aya, underbara ledare och det är Nicky, Kristian, Kakan, Jakob, Ursa, Hanna, Becka, Anders, Anton, Anna, Ebba, Erika, Jasmin och Sein. Första dagen ser ut så här. Och det är bara jag menar, så de ser inte ut så här på riktigt. Ja. Och för er som undrar så har jag kutt mitt hår. Jag har ju vuxit upp sedan idag tidigare och gjorde det. Så ja, här ser det ut. Och vi blir välkomna dit. Välkomnade dit hela vägen. Sen det var samling när vi kom fram och vi fikade. Och jag fick en dröm som jag delade med Frida. En kompis med. Ja, och sen busade jag och hade jättekul hela vägen med Aya. Det är en annan kompis. Jag hade spelat fotboll och handboll. Så jag vet att jag busade hela dagen. Jag busade en hel dag helt enkelt. Och till middag började tacos den dagen. Och sen hade vi strandhäng. Och då spelade jag kort med Amanda. Och det gick och se en ursa. Jag vann alla gånger 100%. Ingen fusk. Sen så började solen gå ner. Och då gick vi upp och åt tidigare på film. Och åt kvällsmacka. Och sen har vi här. Sen på söndag förmiddag då vaknade jag första varan. Och sen gick jag, Anton, Frida och Vincent bort till campingen för att köra minigolf. Då körde vi alltså minigolf. Sen jag kom tillbaka och spelade potatisklyftor med kyckling och det var jättegott. Och det blev till en dag på söndagen. Sen spelade jag fotboll med Anna. Och så hade Hanna mig ett nytt kortspel som jag inte hade spelat förut. Det är patient och den heter Klockan och den går, vi kan ta senare om vi hinner i videon hur det går till, så kan ni kommentera om ni undrar hur det går till, så kan ni kommentera den när jag ska skriva. Och jag var 3 gånger och Hanna var en gång. Sen snurde jag upp musik och sen tog vi det lite ut och sen så stod jag det spännande att se vad som kommer hända eftermiddag och se senare. Och sen har vi här en. Och sen på söndag på eftermiddagen då så var det dags att ämna ut inbjudningskorten till vår egna tärningakt. Som vi ska på torsdag. Och sen så vandrade ett gäng ut till alla gårdar jag vandrade ut och så stod det hoppas de kommer och så här. Ja. Och sen så spelade jag, när vi kom tillbaka till stugan så spelade jag både handboll, fotboll och basket. Och sen så avslutade jag den kvällen med fotboll, basket, handboll och Yatzy. Vi spelade kort och spelade Yatzy. Ja, och sen på måndagen så är det den bilden. Och då vaknade vi upp och tog det in tills det var utfyllt och då var det partybussen till Vingåker. Och Bibian, jag hittade en äsk i skräckboken. Det var skräck. Asbra. Sen bjöd jag in och kom Guta till lunch. Sen drog vi till fotbollsplanen när jag sparkade i Göteborg och tjejade. När vi var klara spelade vi ett spel och pratade.
får se vad det är med då. Och sen ikväll idag, det här är så himla med slut alltså. Så. Eftermiddagsprogram. Pestersutbär. Näckrumsens besök. Chokladbanan. Ja, och sen så har vi här. Och på tisdag då så tog vi det runt, spelade kortspel med fyra av sin, busade inte och sen var det potatisbörjan med söt och saja till lunch. Och sen så var det musigt tejtäng. Sen så hade vi blivit bjuden på café till Nicky, sen så åkte dit. Där fick jag det jag hälsade och gammal med bekanta. Till middag behövde jag spagetti och köttfärssås. Och sen så här. Den här bilden önskar jag. Idag blev vi bortbjudna till café på Nyckelhuset. De hade gjort chokladboja och massa annat gott. Men jag tyckte att det var kul. Jag kan sätta mig med dem jag kände. Alltså hänga runt med dem jag kände och så. Jag känner, alltså jag har varit på Nyckelhuset. Jag var där på sport, jag var 2019, så det är därför jag känner ganska många där. Sen åkte vi tillbaka med bussen då, för att käka middag, spagetti i kvällvaret. Och jag och Anna satt ute då på gården och sen så kom vi på en ny idé att vi kunde byta kläder så att hon kunde vara mig. Så hon har alltså mina kläder och jag har alltså hennes kläder på den här bilden. Och det var fett roligt. Ja, och sen den här. Ja. Idag så vaknade man upp och det var härligt väder, det var soligt, det var skönt, det var värme och det var allting. Så vi gick ner till campingen för att åka båt och jag fick köra båten. Och sen var det dags för lunch på gården. Och det blev, ja, det vet jag inte vad det blev typ pasta kanske. Ja, just jag vet inte. Och sen så åkte vi till Katrineholm fast vi inte skulle åka till Förhågården fast vi åkte i ett vis och så vi kom till Parkus. Så vi gick till Parkus där. Sen så var det Brukingens Arsson och där är vi nu så nu sker nu och fick ett uppdrag. Vi får se om jag är ett femtel så får se. Ja. Och sen här, det här kommer bli en väldigt lång video. Sen på eftermiddagen har det varit väldigt fett upp för mig. Jag har fick riktig inflöjning på Asien upp till 4 gånger. Så det var att häva in applåderna. Jag är en riktig gärdespelare. Sen var vi tvungna att köra hemåt för middag. Efter det studerade jag upp i morgondagens tajan. Jag målade skjuter, jag bestämde vårt skriva om. Jag började om på baksidan. Och sen skulle vi checka kvällsmacka. Och sen på torsdagen så var jag på morgonen så var jag och Jasmin ute och spelade in en musikvideo. Och sen pussade vi in för Taiyang och sen packade vi upp lite feta och såhär. Och sen så gick vi till Mugga och så spelade Oskar för ingenstans och så gick vi tillbaka till gården. Och ja. Och sen var det också för Taiyang och då uppträdde jag med låtar och dansade och sjung och allt vad jag gjorde liksom. Och sen på fredagen så hade vi en sofavana och sen hade vi spelade golf på eftermiddagen och sen där var stora tittare. Sen var det på en sofa i ärdan och så var det kajans på eftermiddagen och kom hem för att ta sol. Och så var det film med en med Nicky. Ja, det var inte bara det. Ja. Så inte det sådär. Så var det en framkamp och vi vann. Och sen så åkte vi till The Gård. Och sen så såg vi faktiskt en ko föda en kalv. Och det är riktigt, riktigt coolt. Det måste man ha bevis på att man är. Sen så körde vi gradatorerna. Sen så byggde vi draka. Den här bilden, alltså jag älskar den. Den är så fin. Och sen bastade vi. Och sen badade vi igen. Och sen så sjungde vi min till
Och på den här dagen så gick jag också själv en promenad med Micke. Det var supermysigt. Och sen så åkte jag till Ekerhamn och de andra till badhuset. För jag kunde inte följa med, för jag kunde inte bada helt enkelt. Och sen så har jag en jättefin hälsning från alla. Tack för en superjobbig period. Det har varit superkul att jag känner dig och att få vara din fader. Jag hoppas vi ses igen nästa sommar, Hanna. Och sen har jag skrivit en gäst på Anna. Micke, Becka, Ursula, Hanna, Jasmin, Ebba, Kakan, Christian, Jakob, Anders, Rodrigo, Anton, Anna och Sven. Ja. Nej. Så tack för att ni har tittat på den här underbara, härliga videon. Ge den här en tumme upp och kommentera någonting. Kommentera om du har varit på Korgen i sommar och vilket du var på. Och hur var det? Och hur är det att vara på Korgen? Och kommentera om du inte varit där, så tumme upp den här videon. Kommentera på mina större frågor. Och har bara till sysselsen så många jag vet. Inte i den här debatt. Men vi får se helt enkelt. För jag spelar ju handboll i Hälsotest. Och jag kommer förmodligen i höst. Lite senare i höst. Vara med och träna de mindre. Så jag kommer inte ha så mycket tid för den här kanalen. Tror jag. Jag vet inte riktigt vilka dagar de tränar. Men vi får se det. Vi får se vad som händer i framtiden. Ingen vet. Ja, så tumma upp den här videon, kommentera på mina nästa frågor och ha det bra tills vi ses nästa gång. Häng med!